Hey, was auch immer. Was bleibt? Aber geil. Hey, was bleibt hier? Was bleibt hier? Weil ich bin Hebonen. Weil ich bin Hebonen. Weil ich bin Hebonen. Bysan! Jag körde tåg igår och hästen sprang in i tåget. Och dog direkt. What the fuck? Ja. Feller? Sin cat, sin camp, det kan gå. Det kan kolla med sin camp. Det kan kolla med sin camp. Det är gratis, det är gratis, gratis. Rumpa sålt, det är på. Åh, här har vi blommor. Växer, vänta. Let's play the hammer. Among us. Dricka som man blir i... Dricka i... Vad heter det? Thomas, kom här! Det är Daily Charge för X. Fan, det är bara precis gått in i spelet så kommer Daily Charge. Fan, kom här! Det är jobbar. Här är jag. Du har fått. Ligga här. Spöke. Whisky. Things is easier if we just play along. Whisky. Choice, huh? I
in there. Oi! Ah, han har skjuta! Barnen har skjuta! Gubben har skjuta! Bar fight. The bar fight. Oh. Twitter. Där är den här. Här där är det. Hittar kort. Här. Här borta, ja. Fanns kort här. Kort här. Fanns kort här borta. Collectible. Oh, daily challenge. Collectible. I can't. Feather sound. Defend a composite. Panther, we're going to Panther. Have become drunk. Tobacco smoked. Så röka också. Och så röka 5 gånger. Ja, tobacco, eller sån här tobacco. Chewing tobacco eller sink eller cigarrer. Ja, premium. Så, vi guld. Frank. F-
five feathers off. Så jädrar. Släpp in. Sälja fjädrar. Lägg där och innan något. Regnar. Kan ta öl här. Beer butter. Dricker öl. La. Sälja. Händer ingenting. Överfull. Överfull. Full. Ja! Jag har ingen spade. Jag full. Jag ska ha. Jag kan inte gå på hästen här. Jag kan inte kliva på hästen här. Nej, men det är ska ha fyra kollektorböter ska vara helt hitta. Så får jag kan inte gå på hästen för jag följer. Full. Jag kan inte rida, jag följer. Jag är full så kan jag inte rida.
full den driva. Och kollekt väl. Måste hitta collectibles. Måste hitta collectibles. Fan, fyra collectibles ska man ha. Det är en chans. Pizza. Jag ska ta legendary bounty. Legendary bounty. Jättemycket pengar. Kaktus. Kaktus. Smällen. Kul mosa mus. Kossan skiner. Sovit. Jag somnade. Jag åt frukost igår. Somnade. Jag åt mat igår. Somnade. Jag somnade. Ben Clint. Dresses like he's on the way to church. Acts like he's never heard a sermon. Rob enough trains, one of these companies is going to put a price on your head, or maybe your level. He's a hero to some folks, a villain to others, and most likely somewhere in between. Hey, this might interest you. A fella he used to run with lost his leg, became real bitter with it. He's got himself a vested interest in Ben's demise. Yeah. Meet him over at Mercer Station. He might tell you where to go. Look at me now. Det är kollektivet.
Clicksville, ha ha. So you have to find them near Tumbleweed and get on board somehow. And that's all I can give you for free. That's paying off. That don't mean I'm gonna give them up on the plate. That's paying off. You want them or not? I can give you a spot. One of these. I'm going to be there, yeah. Have a target. Next time, target. That's not best. Jag ska skjuta fåglarna när jag är på tåget. Så ska jag sälja fjädrar också. Sälj fem fjädrar. Så. På rälsen här. Här tåget. På rälsen. På rälsen. Rumptåg. Bilhästar. Wild horse. Man säljer vildhästar istället. Är det fel uppbyggt? Så uppbyggt är det man säljer. Yeah.
Stryk, gubbar. Gubbar, stryk. Gubbarna ska få stryk. Vet du vilka som är bounty som inte? Vilka är bounty som inte bounty? Man ser inte vilka som är bounty som inte bounty. Man ser inte vilka som är bounty som inte. Jag ser inte vilka som är bounty som inte. Jag ser asnamn. Varför då? Vad slår du iväg? Rid. Varför då? Jag var snabbast. Jag har tävlingshäst. Tävlingshäst jag fick gratis. Fick den här gratis. Fick den gratis. Köpte den gratis. Majs. Din häst måste ryktas för att få din majs. Majs i sig. Pifågeln har kläg. Kläfågeln. Search train för Blomis. Stoppa tåget. Vem då? Vem då? Vem är Bounty då? Vad är Bounty då? Han ramlade av.
Lägga mig, lägga mig. Aj! Här med röda kläder. Här med röda kläder. Röda kläder. Röda kläder. Stoppa tåget! Här skjuter min häst! Här är gubbe! Guards! Den skjuter! Där! Oh gosh. Gosh. Oh gosh. I bought it. Oh, hang on. Good job. Crap. Gubben är krossad. Så akta hästarna. Vad är det då? Han skjuter på mig då, vem fan skjuter på mig? Skjuter på mig för helvete. Fan skjuter på mig för annat. Fan skjuter på mig. Massa gubbar kom bakom mig massa gubbar. Jag kastar av en gubbe. Jag kör. Men svider den ungarna. Jag vet inte om vilken här bounty var inte vanlig. Vilken bounty är det här? Runk bounty. Jag vet inte vilken här bounty. Fan min häst. Dör för gubbjävlar. Dör inte. Kom igen, där inte ens. Fan det då! Jag har shotgun. Knockout! Knocka honom.
Fan, skjut av mig! Killed by my bounty. Killed by bounty. Jag knockar honom. Dör gubben där. Dör man där. Har du hört mig helst? Dör vad gubben där. Dör inte. Dör inte. Här gubben har dör inte. Jag har skott, kameran. Han föll av. Här är Bounty. Här är Bounty här. Mamma, du gubben så här. Jag ska inte skjuta honom. Här är röd gubbe. Knockout. Knockar honom. Din gard. Thank God. Tror jag här var mountain. Wow! Det här var det. Också en god. Åh, det slammar. Fan, vi är skjut! Slammar tåg också. Fan, han har tåget! Men åh, han har tagit! Jag ramlar av! Ska man ha som en gubbe bakom och sköt mig? Gubben. Gubbar bakifrån är på häst. Hästligen. Det ska de få igen för fan! Det är kul att fejla lite. Jag gör det igen. Får man mer gubbar? Får man mer lotgubbar? Då får man lota dem flera gånger en gång. Jag får mycket mer saker. Okay. På det sättet bara fejlar man. Vi lotar gubbarna om igen. Får massa pengar med. Får pengar och saker. På det sättet är det bra. Det är fint bra! Vilka är bantisar? Inte bantisar. Åh. Det är kör ni fan! Dö! Det kan ju dö eller? Skjut dig i skallen bara. Skjut dig av er. Gubbar inte dö. Dö fan inte gubbar. Här någonting. Hey God. I found one.
Han faller opp. Nej. Så ser han. Kuppjärven. Hej! Hej. Replay vision. Det var kul. Jag är kvar. Jag är kvar i min källare fortfarande. Så replay. Jag kör. Och här gruvan. Här drar jag. Här tror jag var det. Här har jag varit förut. Här har jag varit förut. Hade jag varit förut. Hej gruvan. Ska hit. Sitta på en kollektiv. Måste hitta kollektivet.
Most collectibles. Deal. And he has to win. He has to win. Fiska. Pillman. Som Pillman. Bounty. That was ready. You're Jag har andra i den här kartan. Runt karta. Jag har andra i den här kartan. Kartan är jag här uppe. Awesome, but I'm not here. You're a tumbleweed. You're a water here. You're a water. You're
Tumbleweed. Looping on. Sword on. I can see you. Stable. Är någon här? I remember that face. My medicine's been keeping you healthy, I trust. Dr. Sweet. Sure, what you got? Cake. Elliot. Poison source. Oh,
måste ha collectibles. Måste ha collectibles. Axtar, kom och tryhards. Plocka upp en kossa. Skinna en ko. I läst. Klantar sig. Klant. Fan då! Nu är hästen på det där också. På hästen. På hästen hans. På hästen hans. Vad har du vill. Så kommer upp här från det här bergskriget. Berg här. Nu river jag hästen. Nu river jag hästen. Tror du det var häst? Samma där. Så upp! Till hästen var han. Sådär. Yes.